Och jag är Beatrice. Och vi är superhjältar från IKEA. Vi har hört att det är en hall i nöd. Precis, och vi har kommit hit för att rädda den. Let's go! Oh. Ja, det är så mycket grejer. Och mycket grejer de har. Massor med saker. Jo, men det är en aktiv familj. Det är väldigt mycket sportsaker. Den här hallen kommer att förvandlas. Det går att fixa drömhallen. Med planering, smart förvaring och riktigt snygg inredning. Och du, kolla här. Hej, superhjälta står det här och där ligger mina glasögon. Det blir perfekt. Välkomna hem till oss. Ta väl hand om vår hall. Den behöver er. Vi är mamma, 1,80. Gillar naturen och frisbee. Pappa är 1,82, han är byggare, gillar frisbee. Nisse 12 år, han är 1,53 och gillar fotboll och snowboard. Stina är 9 år, hon är 1,42 och gillar gympa, fotboll och frisbee. Här har ni vår aktivitetskarta. Jag är så glad att den här familjen har gjort en aktivitetskarta till oss. För då är det så mycket lättare för oss att kunna tillgodose behoven. De behövde ha plats för mössor och vantar, sportgrejer. De behöver ha någonstans att sätta på sig skorna. De hade ingen sittyta idag. Vi kommer nog få ordning på det. Vad bra. Och då ska vi ta och göra så att vi hänger upp de här rackarna. Ja, nu ska vi se här. De har ju en sån här liten skruffslåda här. Ska vi se om vi kan hitta kanske någon tejp. Jag tittar här. Så, ja. Perfekt. Och nu kör vi. Hallen är ju en slags transithall. Det är ju dörrar som går åt höger och vänster. Och om navet inte funkar så blir det ju lite grus i maskineriet. Man kanske inte hittar sina nycklar på morgonen eller jackan som helt plötsligt inte finns. Och då blir det lite knasigt, det tar lång tid. Alltså jag tycker det här är en ganska stor hall. Precis, men den har sina begränsningar. Du har 1, 2, 3, 4, 5, 6 dörrar. Åh herregud. Så det blir väldigt små väggar och stumpar som man kan arbeta med. När man inreder en hall så är det ju olika saker man behöver fundera över. Ett är ju vilka som bor där och vad man har för behov. Det ska vara schysst för gäster. Man ska kunna komma igenom alla kläder som hänger. Allting som behöver gömmas, döljas, allting ska hit. Det är skrufset hit istället för att vi har det på båda sidorna. Precis. Är det ordning och reda i hallen när man kommer så behöver man faktiskt inte hålla på och jocka så himla mycket i övriga lägenheten. För då får man ett schysst intryck direkt. Nu så tänkte jag att här ska vi ha den här förvaringen Algot. Så okay. Vi sätter upp en skena med lite stödskenor, konsoler som sticker ut, hyllplan, skoförvaring. Så här liksom muffar vi till det. Så här blir det jättemycket förvaring. Exakt, bra. Exakt. Och du tar garderoben. Okay. Och så kör du all inredning komplement i den med meshbackar, stång, hyllplan. Ja, men det fixar jag. Inga problem, det fixar jag. Precis. Hur många skohyllor ska vi ha? Jag tänkte kanske 3 stycken här och 2 stycken där. Okej. Okay, där jag sitter så att klädhängaren kommer att hamna lite högre för de vuxna och sen lite lägre för barnen. Kolla Beatrice. Det här blir så himla bra. Mm. Va? Titta. Ja, nu har jag fått in skolådorna, det här som man kan ha lite mössor och vantar och lite sånt i, ja. Och jackor. Nu ska vi på med dörren. Håller du i? Ja, med din lilla fotsing där. Ja, absolut. Mm. Och lyfter vi den lite. Där. Okej, nu är den sista i här, Beatrice. Allting inklickat. Ja, då stänger vi den. Titta vad härligt. Ja, men det blir ju så fint. Nu är det bara dags att börja och proppa lite. Ja. Och 1,82, 1,54. Det är jättebra, här ser man sig själv. En annan fiffig grej är ju den spegeln som vi har i hallen idag. Om man sätter den på gångjärn så kan man sätta krokar på väggen. Och då kan man ju förvara nycklar, halsband, ringar, you name it. Och så krokarna lite på olika ställen här som gästerna kan hänga av sig. Sina jackor och barnens kompisar och lite sådär. Ibland är det ju lite bökigt att kunna förvara grejer i hallen. Om man behöver kanske göra det,
Då finns det på IKEA en del krokar. Det finns med lite djupare mått. Så man kan hänga upp sina skateboards eller cyklar och sådana saker på. Krokar. De ska jag ha, ja, precis. Fast jag förstår inte riktigt. Du fäster den på väggen så, där du vill ha den. Ja, ja. Och sen så sätter vi bara på kroken. Så den bara glider på. Mm. Det här blev ju pricken ur it. Exakt. Ja, det är kanon. När man springer till bussen och kollar tiden vad den är för något. Åh, ja. Oh, vad snyggt. Ja, jag tänkte ja, bara att det ska bli en liten sån... Ja, ah, kolla. Tada! Den här frisbeeväggen kommer ju bli en liten snackis i området här. Men vi sätter flera stycken, ja, sådär så att hela väggen. Okej. Okay. Ja, nu gör vi det. Ja. När man har saker och ting som man kanske samlar på eller använder mycket av, så är det bra att göra en stor grej runt omkring det. Så jag tänkte någonting färgglatt där. Orange. Jag till exempel har jättemycket ganska schyssta skor. Och istället för att stoppa in dem i ett skåp så sätter jag fram dem. Och det blir på något sätt ett litet konstverk i sig själv. Samtidigt som det är ett konstverk som förändras. För jag flyttar ju skorna och jag flyttar ju väskorna. Ah. Det här var en superschysst idé. Ja du, det var det verkligen. Åh, ja. Oh, hej. Lampan. Har vi den perfekta spegeln? Ja. Skrufslådan som alla familjer har. Alla jag känner, inklusive mig. Vi har ju en sån här låda där man lägger ner allting. Där hittar man allt ifrån suddgum till GM, nycklar, allt man behöver. Då kan man ju faktiskt ha en låda med lite fack istället. Just det. Så vi kan ju faktiskt sortera lite här. Så här ser det ju ofta ut i alla lådor. Det bara ligger helt kaosigt. Ja, men det gör det ju. Ja. Byrålådor är jättebra att ha i hallen. Men det är ännu fiffigare ifall man kan dela upp lådorna i små fack. Så att det är ett fack för vantar, handskar, halsdukar, extra nycklar. Hur ska vi få lite mys här då? Precis, det blir ju lite kallt. Jag tycker att någon belysning. Mm, då ska vi se vad vi har. Kanske någon planta, vad tror du? Någonting grönt. Någonting grönt. Ska vi se vad vi hittar. Eftersom det här är sambandscentralen, ja, så tänkte jag så här. Om vi kör såna här stickers som man också kan skriva med krita på här. Världens bästa grej. Ja. Jag som är Nordeuropas mest glömska. Nej, men jag springer ut och in, fram och tillbaka. Ja. Det är gympapåsar och det är träningskläder, ja, och att jag ska gå till tandläkaren. På något sätt får in en slags rutin att okej, okay, jag glor lite ditåt. Och så står det träning måndag. Och då vet jag, ja tusan, den måste jag ha med mig. Nu kommer vi till det bästa i hallen. Det är ju textil. Yes. Det är ju mattor som gör allting lite mysigt och härligt i hallen. Jag har två tips. Och det är att vi behöver ha en lite grövre dörrmatta på utsidan av dörren. Just det. På insidan så tar vi en lite mindre grov matta. Ja, just ja, det. Och den lägger man direkt innanför dörren. Så där. Och då blir det ju att man har dragit av fötterna två gånger. Mm. Sen kommer jag till ett tips som man bara måste göra när det gäller mattor generellt. Mm. Och det är de här stoppskydden som gör att mattorna faktiskt inte glider runt utan de stannar på sin plats. Mm. Det blev ju så fint! Ja. Och sen den här stoppfilten är ju fantastisk! Jag tycker att det blev jättefint här. Och jag hoppas att familjen kommer att gilla det som vi har gjort. Ja, absolut. Och jag hoppas också att ni har tyckt att det var jättekul att se den här enorma förvandlingen som har blivit.